Ekos Ullared är Sveriges billigaste varuhus att handla fiskeutrustning i. Vi har varit där tidigare och fångat gäddor på deras fiskegrejer. Nu! Har du han? Tommy! Musen tappar ett öga på första gäddan. Frågan är bara, håller deras saker för enorma havsfiskar? Rullfan är trasig! Jag, Tobbe och August, vi ska strax åka upp till Nordnorge till catchfiskeresor där de enorma fiskarna simmar. När vi har varit där tidigare år så fångade jag en så stor helleflundra så den var större än vad jag var. Och det vore ju mardrömmen om spöet skulle knäckas då. Allt har blivit så otroligt dyrt den senaste tiden så vi ska se om vi med en budget på 1000 kronor kan lura, pressa och fånga de här otroligt stora fiskarna i Norge. Som alltid när vi fiskar så är det en tävling och den som fångar den största fisken, den kommer ju vinna. Nu drar den! Nu drar den! Så Edvin, nu vill jag höra din plan här. Du, jag kan nog inte avslöja den för dig Tobbe, det vore dumt. Men jag kan säga att det kommer vara tjocka spön för att kunna bärga upp grisen. Det var ju 10 år sedan jag var på Ullared och då lyckades jag gå igenom hela varuhuset utan att köpa en enda pryl. Men det kommer jag bryta idag för jag måste ju köpa fiskesaker tydligen. Men ingången är där åt August. Okay. Det märks att du inte har tappat 10 år. Medan August stack iväg och började leta efter morötter eller någonting så tar jag och Tobbe och svarar på ett kommentar här innan vi börjar. Och Moa Axelsson, hon vill ha fler videor från Norge. Hon tycker de är bäst. Så det fixar ju vi. Vi ska filma 2 videor där uppe. Bland annat en catch and cook som kommer komma senare under hösten. Och Simme 88, han skriver att han snart ska åka till Norge och fiska. Undrar hur vi gör med spön och rullar och sånt efteråt. Och det är så att det är mycket saltvatten i Norge. Så vi brukar alltid spola av det med sötvatten ordentligt. Så att allt salt försvinner så de inte börjar rosta. Vad är det bästa med Ullared? Det bästa är fiskegrejerna. Och vad tycker du är det bästa med Ullared? Fiskegrejerna. Det är ruggigt jobbigt var det. Så att man måste vara förberedd mentalt för att klara av det. Vad är det som är så bra med Ullared? Ja, nu blir det svårt. Det bästa med Ullared är möjligheten att kunna bo och handla mycket och till schyssta priser. Nu har jag smygit iväg lite för mig själv här så inte de andra ska se vad jag väljer för någonting här. Det finns mycket spön, det är en hylla här, det är helt fullt. Jag blir nästan dränkt i spön här, det är för mycket. Ingen aning vilken man ska ta här. Åh, det här var ju en rejäl rulle. Måste höra på ljudet på den. Ja, det är havsljud. Det bara tickar ju och knarrar här. Det känns... 499, det är ju halva budgeten här. Det är frågan om man ska lägga så mycket på spö eller om man ska hitta något billigt. Det finns ju inget billigare. Jo, där är ett. 399. Här har vi det billigaste. Det... Fan, det är pimplaspö. Det är ju askort. Jag trodde det var liksom riktigt spö. Det är ju pimpel ju. Det går inte. Det går bort direkt. Det här spöet ser ju fint ut. 649 kronor. Jag tror det är deras kanske dyraste spö här. Med 649, då får jag nog köra med den linan som är på spolen här. Det är ju en nylonlina. Det är ju inte det bästa, men jag tror ändå, jag vill inte snåla in på spöet. Alltså, jag vill inte få på världens största helleflundra och så bara smäller det av. Det här tror jag kör på 649 direkt. Aj. Men lyssna. Aj, bra ljud den med. Förra gången vi fiskade gädda så hittade Edvin ett jättebilligt spö som var lite tunnare. Men om vi ska fiska stora havsfiskar så måste man ha rejäla saker. Det finns ett spö här för 649 kronor. Men det kommer ta för mycket av min budget. Och jag tänker så här, att jag vill ha flätlina. För nylon, då kan det svaja och det är svårt att göra ett bra mothugg. Så jag ska nog ta det billigaste spöet och sen satsa mer på linan. 399 kronor för ett spö. Det är lite kort. Men jag tror att det är tillräckligt styrt för att kunna bända ordentligt. Så ja, då har jag 600 kronor kvar. Det kan jag få ganska mycket både jiggar och flätlina för. Ja, nu är det min tur att fundera ut lite här vad man ska ha. Och det är ju havsfiske, 1000 kronor är ganska mycket, men det är ändå dyra saker här. Här har vi ett spö, 649, 499. Sen finns det 399 här. Men det är ju jättekort, det är typ ett pimpelspö. Känna på det här lite. Aj! Det är ju dock nylonlina. Det är ju tråkigt att se vad flätlinan kostar om man kanske kan byta. Men jag tror att jag satsar på detta 499.
Kaching. För att veta hur mycket pengar jag har kvar sen till beten så går jag direkt till flätlinan. Och det finns ju för 59 kronor. Men då är problemet att det är för tunt, bara 0,10 mm. Så jag måste gå på de dyrare flätlinorna från Fireline och Berkeley. 199 kronor kostar den. Men 0,25 det är tillräckligt för att kunna bända en riktigt stor tosk. Nu är det dags för lite beten med. 649 är bränt redan, så jag har inte jättestor budget till beten här. Men jag ska försöka välja ut det bästa. Ska man fiska efter så stora fiskar som möjligt så tror jag inte såna här små räkor kommer göra jobbet. Inga häcklor och sånt, utan måste få de stora betarna. Här har vi ju rediga metallpilkar. Haken 200 gram. En sån här kan man nog knocka en torsk med, men det är inte det jag ska göra. Så att jag... Nej, jag tror att pilkarna går bort. Jag ska se om jag hittar några jiggar istället. Där har vi ju stora jiggar. Här är ju heta jiggar. Saltwater predators här. Alltså det här kommer göra så jag får stort. Oj, klinger klang. Bara hoppas jag kan välja den bästa. Jag tror att jag kommer råd med 3 stycken olika färger, tror jag. Om jiggarna blir avbitna med, för då är jag safe. Eller vänta nu, hur mycket har jag? Nej, då är det bara 40 kronor kvar. Det kanske blir för tajt. Det får bli de här. En blå silverglitter och en sån här typ, ja, lite guldglitter. Innan jag köper beten så måste jag veta hur mycket pengar som jag kan lägga på det. Så jag kommer börja köra lite småplock nu. Och jag har hittat lekande, det måste man ha. Jag hittade inte bra lekande som var små, så jag vill ta lekande och beteslås. Men jag kommer ta bort det här beteslåset och bara ha lekande. Så en sån här blir det. Det finns ju ingen bra tafsmaterial här, men jag får väl ta det som är bäst som jag hittat, och det är, vet du, nylon 060. Det är nog inte det som man rekommenderar till havsfiske, men det får duga. Jag får ta det lugnt med bromsen. Jag har ju 501 kronor kvar nu, så jag måste ju ha bete givetvis. Så det är ju det nästa jag ska kolla på här, och jag har hittat det nu. Här är ju färdiga, ja, men havsfiskejiggar sett. Och vad jag kunde minnas så var... Rosa är lite hett ändå. Eller jag för mig jag körde med den när jag fick ganska mycket torsk, så jag tar rosa. Men ett räcker ju inte, för det kan ju faktiskt paja. Men jag gillar ju blått också. Blått är alltid en säker färg i sjöarna, och det borde vara i havet också. Så det tar jag med. Jag kom på någonting smart här. Jag köpte en sån här för 99 kronor, och sen köpte jag en till olika färger. Men så vet jag att de här jiggarna kan ju gå av. Och då köpte jag en sån här mött gäddjigg från Abu. En sån här MacPike. Så om de här går av så kan jag bara sätta på den här på det där jigghuvudet, så har jag 4 stycken olika beten att köra med. Pigshad i spotted bullhead. Visst är det där? Jo, men det är det. Spotted bullhead, det borde också kunna funka. Man får hitta på någon rigg med det här, tänker jag. Det får bli bra så. Jag nöjer mig nu. Har ju lite kvar nu. Jag tänker, om inte de här monsterfiskarna är på hugget, då kan jag ju förlora på det. Så jag tänker, nu göra ett smart trick här. Jag köper 2 stycken pilkar i olika färger. Om det skulle vara lite småfiskar som vill hugga det här. För de kostar bara 25 kronor styck. Nu har jag bara några små kronor kvar här. Men jag tror jag tar en sån här häckla som jag inte ens ville ha. Den kostar bara 18 kronor. Varför inte liksom? Jag kan ju inte spilla pengar på budgeten. Känner ni er nöjda med allt shoppande nu på Ullared? Ja, det räcker med alltså en timmes shopping här inne. Nu är vi... Ja, jag är svettig alltså. Jag är färdig. Det är mycket folk här. Ja, nej, nu vill jag bara upp till Norge. Nu har vi åkt 50 mil här. Men vi har ett problem. Vi har för mycket grejer. Det är inte riktigt hur vi ska lösa det här. Åh nej, too much staff to handle. Vi har väl övervikt så det bara smäller om. Vi hade ju typ perfekt vikt innan, och nu så har vi köpt Ullared-sakerna. Så ja, vi får se. Sen åt ju du thai-buffé också innan. Ja, det, men den vikten räknas ju inte i. Nej, det är klart. Det är inte lite heller när man ska fiska med Ullared-grejer. Det är många torskskallar här i. Ja, vi har i alla fall ingenting onödigt med oss här. Så jag ska... Men vänta, vad fan är det här, August? Vi kan inte ta med gästdiskmedel upp, vad tänkte du? Alltså Tobbe, det är ju ändå... Alltså jag kommer inte till Ullared så ofta, jag måste ju ändå köpa när det är bra priser liksom. Så att jag måste ha med den. Vi börjar med att väga Edvins här, den känns ju rätt lätt. Det kan vi inte väga så mycket, eller? Är det den som väger minst? Ska vi se här. Jävlar! Arror! Nej! Det går till 25 kilo och blir arror! Nej, det här kommer gå åt skogen. Det är 23 kilo i packningen man får ha. Och det här var arror, så det är mer än 25. Det är inte lätt där. Det är lätt att få i alla Ullaredsbeten. Det är till och med så fullt i väskorna ju, som ni såg på vågen där. Så jag får ju trycka in dem i spötuben liksom.
en till goblin. Från att det var ganska ljust ute till det har blivit nästan helt mörkt. Så lång tid tog det att packa om alla grejer, men nu är vi klara. Vi ligger på gränsen på vikten på varenda väska, men nu åker vi till Norge. Vi sticker nu! What do I believe? What makes me feel it? To write you this song. Nu är jag här på Camp Steinfjord med Catch Fiskeresor, och om man tittar ut nu så ser man att det är riktigt skitväder med regn och blås och sånt. Men det kommer inte stoppa Ullared. Bästa fiskestället med de sämsta fiskegrejerna, kanske, vad vet vi. Men torskarna har kallat, vi ska prova Ullared-sakerna här nu. Men vi tar upp allting och lägger på bordet och ser vad vi har köpt, August. Ja, det gör vi, för att komma ihåg vad det var för att vi köpte där. Du är så dåligt minne. Det är lika bra. Måste ändå säga att det är kul att se vad de andra har köpt. Vi har gått ganska olika vägar. Jag tänkte att liksom så mycket havsfiskegrejer hade ju inte Ullared. Men vi har köpt helt olika spön. Och ja, August, han har ju gått bra där. Han har köpt mellanklassspö, så han har fått väldigt mycket beten och tillbehör. Men Tobbe däremot, han har gjort bort sig. Ismetespö och jag vet inte vad. Det ser inte bra ut alltså. Nej men Tobbe, vad är det här? Alltså, hallå, är ni med? Det är ju typ ett ismetespö på riktigt. Är det is här ute? Nej, det är det inte. Vad tänker du med det här? Vad jag inte såg det var att Edwin köpte en rulle med räkneverk. Så han kan i alla fall se hur många meter lina han kommer bli av med när han får på en stor fisk. Och han har nylon och gör mothugg. Jag tror nog han har bara alltså, 4 beten någonting. Han kommer ju smacka av alla, men det är på grund av nylon. Jag tror inte nylon var ett vist val av de där två jäklarna. Det börjar ju rycka lite fisketarmen, så jag tar väl och sliter av den här lappen. Okej. Okay. Det var Ullareds kvalitet på den lappen då. Jag vill inte ta sönder spöglan. Men jag... böjd! Nej, blir... Vad fan alltså. Okej, okay, ja men jag får fixa på något annat sätt. Men jag har nog mest att förbereda, för jag måste spola av all nylonlina här. Och sätta på min fina fireline. Så ja, det tar väl jag och börjar göra nu. Och sen får väl August och Edwin rigga någonting också. Tobbe sa ju att det här var meter. Men det är ju fot på din räknade här, Edwin. Det kommer du aldrig klara av att räkna ut. Hur mycket är en fot nu då, Edwin? Ja, jag har ju ganska stora fötter. Så jag vet inte riktigt hur skostorleken nu man räknar ut det. Men det är inte så noga. Jävlar Tobbe, gör mothuggen sticker ju igen. Kul att stå och dra typ 200 meter lina och så här. Kommer ju ta typ... Ja, de hinner ju rigga klart innan jag är färdig med det här. August. Han kommer dra av all lina och sen kommer flätlinen bara fylla upp jättelite, så han kommer inte få någon utveckling på rullen ju. Han får ju dra av typ hälften bara ju. Ja, det kommer aldrig gå ju. Men det säger ingenting om. Kan inte avslöja. Här har vi 150 meter lina till waste. Ja, det är väl bara att plocka upp det här Ullaredsspöet och se vad vi har att jobba med helt enkelt. Är det kvalitetsgummiband eller? Men gummibanden håller bra kvalitet ändå, måste jag säga. Vad tror du Edwin? Är det här grejer? Ja. Bra grisljud. Ja, nej, jag vet inte om det är bra, men det är bra för mig, för du kommer förlora. Nej. Bra kvalitet på tejpen här ändå, som håller linan. Man vill ju inte dra en kniv här heller riktigt. Det blir ju inte så bra då. Hallå. Men orka sånt här ju. Det är en sak som oroar mig nu riktigt mycket. Och när jag börjar spola på den här linan så känner jag att utväxling, alltså hur mycket centimeter lina som kommer in på per vevtag, är otroligt lågt. Så släpper jag ner sådär på 40-50 meter, då kommer det ta nog fan 10 minuter för mig att veva upp all lina. Jag vet inte om vi kämpar, men du kommer förlora ändå så du behöver inte kämpa. Du vet vad lång tid det här tar. Alltså det går ju inte. Jag är trött i armen redan. Kolla alltså, det är ingen utväxling. Nej. Hoppas att det är Edwin August har samma dåliga utveckling för sina rullar alltså. För det här är inte acceptabelt. Det är i alla fall skönt att det är inte abborrfiskelinor det här. Det här är i alla fall, säg att det är 0,40 eller 0,45 i huvudlinan och sen 0,60 i tafsen här. Det är lite smidigare att arbeta med. Det
positivt, om man ska vara lite positiv då. Jag kände ju att jag hade lite övertag här, jag hade ju premiumutrustningen här. Men så såg jag en lapp här och då blev ju mardrömmen till verklighet, det här var ju inte bra. 15-30 gram, liksom en flätnos mini med 20 gram skalle, det är det enda jag kan fiska med tydligen. Jag hoppas de har märkt fel här, för annars så, det är ju abborrspö ju. Abborrspö vill jag ju inte ha. Jag hittade inga stora lekande på Ullared, så jag fick köpa lekande och beteslås. Så då tar jag och tar min avbitartång från en vår och sen så bara knipsar jag av beteslåset. Så här. Och sen har jag ett lekande som jag nu knyter på huvudlinan och sen så kommer jag knyta på en tafs på andra änden. Jag får inte, det passar ju inte alls. Jag får inte i skiten. Nej, det kanske är fel topp då. Underdelen är till 15-30 gram, men överdelen är havsfiske. Jo då, här kommer. Så. Ja, jag vet inte om det är 15-30 gram. Jag tror mer att det är felmärkt. Det är fan en stålpinne. Typ. Jag känner mig lugn nu igen. Rullen känns ändå ganska stabil. Den är liksom tung och så här. Lyssna på knarren med. Det här är det viktiga. Har man den här, då blir det gris. Ja, ni hör ju. Ni får nästan säkert ont i öronen. Men ni kommer höra det sen när jag drar på en hälleflundra. Bam! Nu är alla spön färdigriggade och jag tycker att vi ska fråga guiden och kampägaren här på Camp Steinfjord vad de tycker om våra utrustning, för de är ändå vana att bända gris till havs. Pontus är guide här, så vad tycker du om mitt ismeterspö? Alltså, ja, jag tror att det kan funka så. Men smäller det på något större så tror jag att du ska vara lite orolig kanske. Man känner ju böjen i hela spöet. Ja, det kan nog gå bra. Här har vi kampägaren Emil då, får vi se vad du tycker. Du är ändå van att fiska här. Ja du. Ja, jag tror ju det här blir kämpigt. Får du någon större fisk så tror jag inte det här kommer. Hälleflundra kanske blir lite svårt, men... Jag tror den ryker på första fisken. Men min premiumutrustning då? Ändå lite grövre grejer här. Ja, det känns ju ändå bättre. Men det är fortfarande inte bra. Den här kan nog hålla en fisk kanske. Och här hör man ändå att det är någonting som är metall i rullen. Ja, det kanske inte är någon utrustning jag hade valt själv. Men ja, en fisk tror jag den här tar. Åh fy fan, jag mår dåligt. Nej, men det går fan okej. Okay. Alltså spöta, detta är ändå okej. Okay. Det här klarar du att pressa upp en flunda på. Det där gör du nog inte det. Jag har ju mellanklassen här. Jag gjorde ju en mellanväg helt enkelt. Ja. 499, vad tror du? Ja, det är ju, rullen påminner ju ganska mycket om den första. Nej, det är inte bra. Tyvärr. Det är inte bra. Och sen gillar jag när de här grejerna är så jättelöst. Det känns så extra bra. Ska du prova känna på spöt på den här också då, Emil? Ja. Du bara ska inte ta sönder det. Ja, det här hade jag inte vågat trycka lika hårt. Kände vi det på första spöet eller? Nej. Nej, jag vill fan känna på det. Ja, här har vi första spöet. Men är det ett isfiskespö? Okej. Okay. Det här... Ja, men det är ju... Ja, men nu, jag tar inte in någonting. Jag håller bara i spöet. Alltså du vet, det här klarar du på riktigt. Du klarar att bryta det så här. Shit! Så att... Ja. Det här ska bli jävligt spännande att se på film sen, hur det har gått. Kanske typ torsk på typ så här 5 kilo. Större tror jag blir tufft alltså. Ja, det här, jag ligger bra till. Jag tror att jag ligger bra till så länge inte jag tappar alla mina få beten jag har direkt, så då kanske jag kan bända upp en gris ändå. Jag blir lite svettig nu när jag hörde dödsdomen från experten om mitt lilla ismeterspö. Men jag känner väl att Ullared brukar ändå leverera bra så här. Så jag tror inte på experten den här gången, jag tror på det här. Jag måste ändå hålla mig till det jag valde. Akta Ullareds grejer, vi får inte tappa i Ullared innan vi ens kommit ut här i regnet. Inte lite regn heller. Nu är det dags i böljegången här på sjön och havet att sätta i första betet från Ullared. En rosa liten jigg med, ja, vi får se. Säger jag bara, jag är redo här. Det är lite krabbsjö här, alltså det går vågor åt ett håll och vind åt ett annat. Så man står här lite skakig i venen. Det är ju tävling och här i Nordnorge så brukar det vara så att den som fiskar med det största betet var den största fisken. Så jag börjar med det största som jag köpte. Jävla pimpelspö! Den här kändes ju ganska stor inomhus, men när vi väl kommer ut på det här stora havet
Då känns det som att det kommer vara kaos om jag får på en stor fisk. De tror ju att de har någon chans där borta eller någonting med deras grejer, men det är... Jag kommer ta grisarna. Nu sticker den här. 3, 4, 5, 6, 11, 12. Alltså han sticker ju ner här. Må bäst, ja, Ullareds utrustning vinna. Jag har ju noll astjock lina så jag kommer väl aldrig komma ner. Det är ganska många fötter djupt här ändå. 40 nu. Nej, jag är på botten! Man känner inte mycket, August. Fan, jag har! Jag har, tror jag, eller? Jo, eller? Alltså det... Det är på Ullared! Det är på Ullared och det är så här... Alltså jag känner, det kan... Jag vet inte om det är stort alltså, men... Ja, nu blir det lite större. Alltså det är gummiband! Är den ens kvar? Ja, den. Åh, trött redan. Nej, när det släppte! Nej! Jag trodde att det var något. Jo, det var det. Det var en lubb, tror jag. Fan. Eller ja. Yes! Ja, jag fick i alla fall leva lite och känna någonting. Jag tänker jag måste ta övertag på de andra nu. August, han får ju bara på. Han tror att han har fisk och så, men det har han inte. Jag ska testa de här bläckfisken jag köpte. Man vet ju aldrig. Och sen, för att få mycket vikt, ska jag ta på båda de här pirkarna samtidigt som vikt på. Jag kommer ju ta nu. Kommer ju få stora, tror jag. Fy fan, det är stor challenge att ens kunna knyta och byta beten här ute. Man får offra och må illa för att få fisk, typ. Nu när era busungar ska ni få se. Nu kommer vi dra nu. Nu kommer vi låta en 40 torska samtidigt, tror jag. Det är junbagbläckfiska med, ju. Och jävlar vad dassigt det sjunker. De här beten hade passat ditt lilla ismeter där borta. Ja, hade väl det. Vill inte... Jävlar! Direkt! Stor jävel! Nej! Åh! Jag har ju! Jävlar! Det är fan tung! Första släppet med bläckfiskarna. Undrar om det är flera kanske? Åh, det är toppen! Jag har fisk! Vad fan! Du August. Med! August! Jävlar! Nej! Yes! Nej fan! Ja. Nu kommer vi in! Min bit jäkel! Torsk! Torsk! Första fisken här. Fan, ska jag ta den här då? Ah! Jag vet inte, kan man bäsa den? Mullar det en tack eller frågan? Jo, det gick nog. Första... Ah! Nej, fan! Pirkar och krokar i hela mig. Men första fisken, det blev en liten torsk. Jag tror inte jag kommer vinna på den här, det tror jag inte. Men det tog på bläckfisken här. Kolla här, det här blir inte jättekul att trassla ut sen. Men det är lyxproblem här. Jag drar ju torsken då. Alltså vilka jävla vågor det här. Tappa i tumstocken. Men vi ska ta snabbmått här för att se. Jag tror inte det blir någon vinnarfisk, men det är typ 61 centimeter första. Ja, det är fisk i alla fall. Snabbt i med den. Jag tror jag är het nu. Jag har knäckt koden här. Du hade ju en liv, men det var ingen stor. Fan, småbasar som smäller på. Jag blankar inte. Nej, min rulle gick sönder. Så fick jag fisk också. Var det stor? Nej, fan. Den är stor. Det är ett svärbom, skiten. Men upp man! Det var fan på riktigt. Jag vet inte om det är Ullaredsböt som gör det här eller vad det är. Men det är bara... Du är bestumt i spöt. Kan ju inte avgöra. Kan inte avgöra storleken, men... Jag börjar få kramp i armen i alla fall. Det är ett bra tecken. Jag ser något i djupet här. Oj, det är fin torsken då. På Ullared. Tog på dubbelpirk här. Skapligt. Nej! Kolla här. Fick en torsk på typ... Jag vet inte vad den här kan väga en liten. Men kolla kroken. Det är förstörd ju av den här lilla torsken. Det här är ingen bra. Inget bra tecken här. Ja, så dum är den inte. Inte på Ullared i alla fall. Men ja, en rättad krok. Får se om den ens håller och tar en större torsk. Eller hälleflundra kanske. Skulle jag inte tro. Kör snabb mått på denna med. Kan du se på ett ungefär, Tobbe? Ja, men den är 80 centimeter. Ja, 80 fisken då. Hade varit en gädda, hade varit ganska fin. Skaplig torsk.
nu ligger man ju efter, där, efter den där 80-fisken, men det är ändå havet vi pratar om, så det går mycket större än 80-fiske här. Och Edvin har safear ju lite med pirk, jag och Tobbe kör ju lite mer tunga artilleriet fortfarande. Edvin börjar ju dra dem, och jag har haft några hugg på den här, men jag har svårt att kroka dem, så jag tänker att jag vill byta och ändra någonting. Men jag har inte så mycket val än att ta den här, och sen så sätter jag på en eller andra bete som är med, en sån här liten mindre McPike. Jag är lättare att kroka toskarna på. Mört färg. Det är bra med naturligt i havet, Tobbe. Alltså, du efterliknar ju inte mört. Tror jag fick till det hyfsat. Åh, vi sa fisk! Äntligen sitter den! Oj! Ja. Det är lite bättre i alla fall. Ullaredsgrejerna. Nu ska vi se om linan håller med. Ja. Det här kan vara ledarfisken, alltså. Är det 80 plus? Kan vara 80 plus där. Kommer Ullaredsgrejerna hålla för en fisk? Vi får se. Mitt medelsize spö här nu. Mellanklassen här. Var typ en långa eller någonting. Det hade varit bra här nu. Oj! Ja, de är ju långa i och för sig. Oj, kommer den. Ja, den är ju fin ju. Ja. Åh, den sitter dåligt med. Vågar du verkligen bärsläna med Ullared? Nej. Går inte att bärsläna med Ullared eller? Nej! Där var den. Hoppas att den är över 80 nu, alltså. Det kan vara på håret, alltså. Det är nog inte långt ifrån i så fall. Vi får se. Kanske slå mig där, nej! Ja, grisjiggen vet du, rosa, de gillar det. Ja, ser du vad det är, Edvin? Ja, en 78. Nej, 78! Ja, men nu har jag Mojo här igen. Det var precis vad jag behövde, få dra lite nu. Och Ullaredsgrejerna höll, än så länge. Börjar komma upp lite fiska här, men jag tror med en lite mindre jigg här så kan du nog leverera för mig snart också. Ja, fisk! Jag har den! Men pressa då! Det går inte att pressa, får bara veva! Det är som att fiska med en bandyklubba eller? Ja, det är verkligen bandyspö! Jag tror den här kommer släppa, det känns som att den kommer släppa, för jag... Problemet är att jag så fort som kommer lite vågor. Där kommer den! Nej, det var inte den. Vad en fågel! Vad en fågel, jävel. Har du släppt nu? Nej, den är kvar. Där kommer den! Jag ser den! Den kommer från djupet. Lubb! Jävla lubb! Det är en stor lubb! De är långa, ja. Nej! Fast stor... Nej, den är fan lång! Aj, jävla! Nej! Spö får inte gå av. Men vad i helvete vilket... Nej, du är kvar med dyngsumme! Nej! Jävla lubb! Ja! Aj. Titta vilken lång lubb, alltså. Jag tror det. Den är nog längre än 80, alltså. Det kan vara kört för det nu. Nej, nu kommer tumstagsmannen där. August. Ja. Hur lång är lubben? Ska se. Ja. Där. Nej, 78, 79. Nu mäter du den där skägget också. Ja. Yes! Fan, vad svår att kroka av. Fan, nu är jag mår så illa nu. Jag kommer spy nu. Alla av oss tre, jag och Edvin August, är så himla dass nu. Jag tror Ullaredsakerna höll bättre än vad vi gjorde. Jag vet inte, jag blev uppköttad av kroken. Jag vet inte hur allvarligt det är, men det bara blöder. August sitter där framme och jag vet inte vad han gör. Alltså, jag spyr nästan här. Jag spyr nästan, så illa är det. Jag har hållit på så mycket här nu och så jag är helt borta. Jag har ingen så här kontroll över hjärnan längre. Det finns inget land att titta på, det är helt skunk. Det är som en så här rökigt vatten ungefär hela vägen. Det är vitt överallt, man vet inte ens vad man gör längre. Nej, vem är du ens? Eller ja, Edvin är du. Alltså man kan inte fånga det på kamera hur dassigt det är och när det är så här vågigt. Knyta är det lögn, alltså det går inte. Det funkar inte. Men, kör ett släpp igen. Det gör vi. Det här är ju galet. Det är tjockt med fisk här nere. Men ingen har liksom livsgnistat för att kunna sänka ner Ullaredsgrejerna. Jävlar! Alltså, det går inte gå heller! Det är krabbsjö, vågor från alla håll. Vad tittar ni på då? Trutarna skrattar ju typ åt oss. Och nej, min rulle har gått sönder med. Två fiskar, lyssna nu. Alltså det bara låter som någon så här trimmer typ. Åh nej!
När jag knäcker över så bara smäller det ju i skiten. Nej, jag får fisk på! Ja! Mår du skit och fånga fisk samtidigt? Nej! Vad fan! Jag orkar inte! Jag håller på att bli sinnesgalen typ! Oj! Vad fan, det är ju någon gris på för helvete! Det är för fan bomstopp! Men ni låg med! Det händer inte mycket, jag får inte in en enda centimeter! Det kommer så här uppstötningar, det är liksom så här spy eller få en stor fisk typ. Kanske båda. Jag får inte in någon lina. Ibland det är så här, bromsen är så dassig så det bara... Jag vevar ju en massa vevtag i onödan. Det här måste enkelt vara ledningsfiskat. Jag hoppas att dina ullarilsgrisar går sönder. Jävlar din stor jäkel någonting! Ser du? Trutarna stack till och med, det är typ en vit haj. Ser du? Vad fan är det för någonting? Åh oh, jävlar! Vad fan är det? Helle! Va? Nej! Vad fan är det för? Tvåa! Det blir typ en vit haj där bakom ju! Vad fan? Det är något! Jag såg också det. Vad är det för att fåglarna drog ju? Det är väl spettdruckar eller? På riktigt? Det är något där! Va? Alltså det är något i djupet där borta, det är något, alltså något enormt! Men jag fick tre fiskar, det har jag glömt för fan! Två torskar och en sej också! Vad fan var det, Kenneth? Eller med Edvin. Fy fan vad läskigt det var. Jag trodde det var typ alltså en helleflundra. En A-stor helleflundra på 2 meter typ som följde efter. Jag vet inte. Nej, det var någonting. Eller så var det en haj eller val, alltså någonting. Jag tror att det kan ha varit en brutal haj typ. Alltså på riktigt, någonting vitt var det. Liksom, det är 40 meter här, det är inte bara något vitt i vattnet som är lika stort som båten typ. Jag har asmycket skakiga ben nu efter jag såg den där hajen eller vad det var. Det var inte konstigt att det var tungt. Så. Ändå en skaplig torsk, men den får liksom gå i. Jag får så många här så att... Vad fasen var det där djupet alltså, ja. En sej med. Nu har fått sej på Ullareds grej. Nu har fått 3 arter. Lubb, sej och torsk. Men den här vinner jag inte på heller. Nej, fan! Torsken kvar på jiggen här. Och den här tog på jiggen. Jag bytte till en jigg längst ner på häcklan där. Ganska fin torsk. Det här är perfekt matfisk. Så nu har jag till och med Ullareds grejerna levererat matfisk. Jag har också fisk! Men vad fan, det är grisvarning nu ju. Men dra inte upp den här späckhuggan igen, August. Känns inte brutalt. Men det är inte 3 fiskar på, för jag har ju bara en krok. Så det kan det inte vara i alla fall. Lite torsk tror jag. Det är hyfsat, men inte över min. Nej, den är för liten. Jag undrar verkligen vad det där stora var för någonting. Om det var en späckhuggare, en här... Jävlar! Vad fan? Tobbe! Det är späck! Vad fan? Stor! Helvete! Det är en helle! Jävlar vilket hugg! Alltså det är en gris! Fan Tobbe! Vi stod på Pimpespö ju! Det är nog den där jävla späckhuggaren som högg på alltså. Ja, de var späckhuggare på Pimpespö. Det här är stor! Jag får ju typ pressa så här. Jag släppte den. Nej. Åh jävlar! Det är stor! Men det tar ju lina som aldrig förr. Åh nej! Späckhuggaren! Nej, det är den igen! Du! Nej! Det är stor! Fan! Det är PB! Det kan vara 80. PB! Ullareds saker. Snälla, släpp. Nej, inte igen. Fan, det där är ju längre. Det måste vara längre. August, hämta måttbandet här. Alltså, titta på den. Det är ju rätt så stor fisk. Det här blir intressant att se. Stort huvud också, det spelar ingen roll. Det är ju längden vi går på. Nu kommer det berömda tumstocksljudet. Ingen grisljud här inte. Det är Tobbes fisk här, men den är ganska lång. Där. Hur lång är den, Edvin? Ja, den är... Nej, den är 81! Va? 82, 81. Jag vet inte, August, hur han håller där, men den är... Nej, 82 är den. Ja, men det är lika då. Det var inte min 81. Var inte min 81. Edvin var så sunkig så han mådde så dåligt så han minns inte hur lång hans fisk var, så den är diskvalificerad, så just nu är det Tobbe som är där. Så var det inte. Nähä, var det inte så? Jag minns inte exakt hur lång den var, 81 eller 2. Vi får ha domaren som kollar på det sen, så ni vet, står här, får se vem som leder just nu då. Nu är jag med här igen. Ska jag ta en stor, om rullen pallar med nu, den har blivit lite sunkig redan här. Lyssna.
Kolla. Bara rasslar i den. Det är som att det är en massa lösa nyckelknippar här inne. Stopp, stopp, stopp. Nu är sommaren över och man får äntligen börja tänka på julen. Precis som förra året så har vi en kanal gratis julkalender som är full med grymma och exklusiva grejer utvalda av oss. Och i en av kalendrarna så finns det även en guldbiljett där du och en kompis får en hel fiskedag med Team Galant. Förboka din kalender på länken i beskrivningen. Hörrni, titta nu vad som hände här. Jag har haft flera hugg. Och så nu är det avbrytet här. Var inte kul alltså. Det var min... Jag har en jig till. Det var Ullareds jiggen där. Så den ryker nu. Jag har ju designat ett par beten i min dag. Och jag såg ju, det där var ju svagpunkten på den jiggen. Den var för tunn där bak. Och August får små fiskar med sig. Bara nagga lite. Jag måste ju dra på någon jig. Jag orkar inte dra ner den andra. Och jag orkar inte knyta om. Så jag... Jag kommer sätta en pigshad på den här stora. Det kommer se jättefult ut, men det får gå. Det blir nog inte så jättebra det här, men... Jag vill inte titta ner. Mums. Den sitter! Vad säger ni om det här då? Är det snyggt eller? Det var det värsta jag sett, alltså. Agus riggning där. Han är ju sunken nu här, han kan inte kolla ner och rigga med ögonbindel liksom. Det är... Kan inte du heller? Ja, alltså det går inte det här. Vi härjar runt, man kan inte flytta sig i båten så här. Och det är bara... Nej, det är galet. Nu har jag något litet jävla. OK, det är fan tungt. Nej, rull fan! Rulljäveln i sönder. Nej, nu högg du en stor jävel. Nej, vi rullar. Fuck. Nej. Nej, den är trasig. Rull. Nej, det är trassel. Vad ska jag göra? Jag kan inte Nej. Ja, rullen gick ju. Jag vet inte vad jag ska göra. Nej. Men vad fan? Jag måste släppa ut, men det är en stor på. Jag kommer bomma skiten. Nu har jag fått bort trass. Nej. Nej. Helvete, jag får inte in någon lina. Jag har något bättre på. Jag har fått in. Jag vet inte vad jag ska göra. Jo, den är på. Nej, det är fan. Men jag kan inte få in en centimeter. Va? Kolla här. Han går. Men bra, alltså. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag slog till på det dyraste. Och skiten gick sönder först. Vad ska jag göra nu? Jag kan ju inte angla här ute liksom. Jag kan inte angla. Nu funkar den lite igen. Nej. Det var väl att ta i. Nu håller den mot den då. Nej, fan! Jag har kommit fram till någon liten teknik här som jag kan ibland låsa fast den i ett läge. Och då måste jag pressa upp och enda gången jag kan veva in det är om det är helt slaklina. Sen är tummen på direkt och bara trycka. Helt slaklina, ser du? Nu får jag in ett par tre meter då. Jag tror att den stora som var på den släppte och högg en liten eller någonting. Ja, du bara säger det, Edwin. Det var lite från början. Jag var så lite när inte. Jag vet inte faktiskt vad det är, men... Nej, nu har det börjat dassa igen. Jag har lyckats pumpa in den. Jag har lyckats. Nu är den här. Nej, rullen! Kom igen, sista biten nu då! Nej! Han åker ifrån mig, jag får inte in den. Sista biten, snälla. Angla sista biten. Nej, jag får angla sista biten. Angla. Jag har den. Nej. Jag har nog aldrig drillat en sån här liten fisk i Norge så länge. Men ja, rullen, jag vet inte vad jag ska göra. Jag har ingen skruvmejsel med mig. Jag kan inte skruva isär den. Så jag köpte en verktygssats på Ullared. Kunde jag laga rullen kanske? Nej, jag vet inte. Jag är fast på 80, 81 tror jag det var på. Det är det. Jag kan inte göra mer nu. Den här var ju inte approved för Nordnorges torska i alla fall. Det kan jag ju inte säga. Bort med den. Man kan tro att det här är en liten Ullared-box, men det är absolut inte den vattentät, 100% vattentät låda från Plano som jag har lagt alla möjliga saker i. För som ni ser här, det har varit katastrof med vädret idag. Och det vill man om typ
batteriet skulle ta slut i mobilen. Kunde ha en torr laddare och en torr laddsladd som bara slänga i mobil, plånbok och nycklar sånt här i. Så vet att det inte kommer gå sönder när man ska komma hem och behöva... Jävlar, August, en stor fisk! Vad fan, är stor? Oj, jävlar! Var stor nu, var lång! Astor långa nu! Det är något ner i djupet här, nu kommer han! En lubb! Det är torsk! Perfekt! Är den lång eller? Nej, jag vet inte. Är den där? Nej. Alltså jag är så jävla dum alltså. Jag är inte mitt fel, är mina fingrar som slinter typ idag. För jag är jätterutten om händerna också. Ja, vi får se. Kan det här vara en ny ledarfisk eller inte? Vad tror vi? Jag tror det är tveksamt här, men vi kanske ska mäta ändå för att kolla och säkra på den säkra sidan. Men den är rätt lång ändå alltså. Vad tror vi? Kan det vara en ny ledarfisk? Eller är det mina ögonmått som har blivit lite snurriga av allt vågande? Kan du hålla den nere, Tobbe? Ja, eller jag håller här uppe. Ja, men det är typ 81, 82, jag vet inte. 81. Jag säger 81 igen, kanske. Jag säger 82 på den. 82. 82? Ja, men då är det väl... Är det inte ledarfisken då? Det är splittad, nej, Tobbe var spara med. Tobbe var 81 va? Får vi lägga dem bredvid varandra och kolla då, August? Ja, typ. De är här. Men upp med henne. August, då ser vi då. Ja, du tänker så ja. Var med tävling eller? Ja, fan! Nu är ju längre din. Ja, fan August. Då? Alltså Tobbe, August har ju Ullareds hjärna också. Ja, men, det måste ju vara tumstocken eller någonting som mätte konstigt nu. Ja, Tobbe säger nästan 2 centimeter längre, så nej, det var inte den hela fisken. Som ni ser så är inte vi oss själva just nu. Allting går i skogen, nu bara ligger där ner. Så vi får åka in och sen så komma ut hit en annan dag och fortsätta den här kampen. Gasen i botten in, nu vill jag ha en varm dusch och lite mat i magen. Avbrott i fisket. Nu är Team Galant här ute på vandringstur och vi ska alla tre försöka bestiga det där höga berget. Och jag lovar er, det kommer vara mycket jobbigare än det ser ut. Ja, berget heter Mount Everest och är 8848 meter, så att vi ska se hur det går. Är ni med? Vi ska upp till toppen nu, vi har bara sticken nu. Vi har bestigit det där berget en gång innan för typ 7 år sedan och då var det jobbigt. Vi klarade inte så långt, men nu är vi liksom så här. Next Generation Team Galant, vi har uppgraderat konditionen och allting nu, så det kommer vara lätt. Jag har nog sämst kondition av alla här. Jag har gått liksom 100 meter kanske, jag orkar typ inte med. Nej. Nej, räkna inte med mig. Du ser väl störd ut, Edvin? August, du går ju bra där uppe. Jag går inte många mer meter nu. Vad håller August på med egentligen? Nu ser jag honom inte ens längre. Håller han på att bestiga det där berget själv, eller? Tobbe och Edvin är långt där nere. De har inte så bra kondis. Jag är bara upp för krönet här. Sen är jag uppe. Jag vet inte vad. Tobbe och Edvin har ingen mobil, men jag ska upp. Nu är det farligt här. Det är nära toppen och vattenfall. Jag har inte ens en mössa längre. Men det är nära nu. Kämpa, kämpa. Här är min och Tobbes gräns. Vi är nästan uppe, men August han bara tog löpet. Han är borta. Vi tror att han gick över liksom på andra sidan fjället här. Jag kan säga en sak, och det är inte någon dålig utsikt här uppe. Nu är jag uppe på toppen vid Kamp Steinfjord. Det är bara en liten typ av sats här uppe som jag inte kan klättra upp på, för det är alldeles för farligt och jag är själv ute. Det börjar bli mörkt. Jag är helt jävla slut. Och jag börjar bli lite höjdrädd med. Jag börjar bli orolig nu. Solen håller på att gå ner här. Jag och Tobbe stannade för länge sedan och väntar på August. Men han kommer aldrig. Vi har bara väntat länge som helst. Han kommer aldrig. Han syns inte till. Hans telefon gick sönder för några dagar sedan, så vi kan inte kontakta honom. Och som Erin säger, det håller på att bli mörkt nu, så vi kan liksom inte... Jag vet inte, vi kan inte vänta för länge heller. Och går vi ner och han inte är där nere och är kvar här uppe, alltså det kommer ta timmar innan någon hinner gå upp och rädda honom om det har hänt någonting. Så vi är oroliga på riktigt nu. Det är så sjukt brant här ner.
och typ hasar mig ner här. Jag måste ner nu. Jag tar på mig mössan igen nu. Vi fick ringa dem nere på kampen och säga att August var borta. Så han gick ut och kollade med kikare. Och nu precis så såg vi dumfan August typ längst upp på toppen. Och vi ropade och hörde honom. Alltså det är inte bra att bestiga sånt här farligt berg. Nu när det börjar bli blött också. Utan telefon. Alltså det här ska han få fan för kan jag säga. Jag hörde Tobbe och Erwin. De är där nere någonstans. Helt allvarligt, alltså ja, det var så här nära att jag fick alltså, nästan panik liksom. Och jag tänkte, ja, nästa steg vi går, får man ligga där typ kräm mellan två stenar eller någonting. Alltså det, nej, han ska bli förbannad för riktigt. Alltså, det var inte smart gjort, det var inte. Nej, han trillar, han är ju sunkig. Nu skrattar jag åt det här, men det, jag var faktiskt riktigt rädd där ett tag. Det är farliga grejer det här. Fattar inte du att vi typ trodde att du var död? Ja, det gick bra. Ja, det gick bra, men med vårt psyke gick det inte bra. Nej. Jag är fan på att bli asrädd där, alltså, på riktigt. Att du hade slagit. Du vet, det är fan ramlat och brutit och knäckt. Alltså, det är lite dumt, men när man är tjurskallare vet så ska man upp. Men det var en liten klack som var så tvärbrant och den vågade jag inte gå upp för då är det dött. Alltså. Skit en sista lilla... Jag var vid kanten av den där sten, ja, grejen där borta uppe. Ja, vi såg det till slut. Ja. Vi hörde något, så var du på toppen. Vi bara, nej men... Men nu tror jag det är dags att vi går ner, för det här börjar bli... Aj. Nu skummar det ute, det skummar nu. Mjölken skummar nu och jag vet något annat som ska skumma när jag kommer ner. Edvin, alltså vad gör du där nere? Kan du släcka lampan? Klockan är 12 och vi ska ut på Ullared nummer 2 nu imorgon och dra gris liksom. Vad håller du på med egentligen? Det här är ju min sista utväg. Kan inte jag meka ihop den här rullen nu och fixa den, då är jag ute ur turneringen och det får bara inte hända. Jag ger inte upp så lätt, det kan jag säga. Men det verkar vara några kuggor som har gett upp här och jag... Ja, det är inte lätt det här, ska ni veta. Jag känner att Tobbe, han kan inte vinna så lätt. Det är inte tillåtet här och jag kan inte ens fiska längre. Min rulle är ju fortfarande kaputt. Så jag håller på August nu. Han är mitt enda hopp. Tobbe får inte vinna det här. Tobbe sträckte ut sin fisk jättemycket. Det såg man inte Det såg man inte i kameran. Han drog ut sin fisk. Den var 2 centimeter längre än min. Och det där tillåter bara inte jag. Så nu så ska jag ta en större bara för att sätta dit honom. Och jag följer med som moralisk coach. Kan inte ens fiska längre. Skit jag. Vad ni håller på att härja, det känns som ni två gaddar ihop er mot mig alltså. Men jag får väl bevisa att en person som är duktig är bättre än 2 personer som är dåliga att fiska här. Det är synd att det inte gäller dig då, utan det vore ju någon som verkligen var bra, Tobbe. Men tänk hur dåliga ni är om en person som inte är bra vinner mot 2 på er 2. Då måste ni nu vara helt värdelösa. Ja, men hur som helst så kommer jag i alla fall ta ur den där sträckbänken som Tobbe hade med sig från båten nu. För nu är det inte okej att sträcka på fiskarna längre. Det är inte okej att fuska när man ska mäta dem heller. Så nu är väl bevis att lägga dem bredvid varandra och se att du har fuskat. Sträckbänken är borta ur båten nu så Tobbe kan inte fuska längre. Och jag måste slå honom med det här Ullaredsbetet och dassiga Ullaredsböt och nylonlinan. Så ner på 50 meters djup och se vad som hugger. Hoppas det är långa fiskar. Att vinna över August och Edvin med ett pimpelspö ute så här till havs, det är som att vinna en fotbollsmatch med förbundna ögon. Det är lika svårt eller lika enkelt, det beror lite på hur man tänker det. Men nu ska det här betet ner och sen så ska jag bevisa en gång för alla vem som är bäst att fiska torsk. Tobbe, torsk. Ja, Tobbe han satsar ju på torsken, men jag satsar på långa. Långa är långa. Alltså, jag vet inte, jag kanske har en fisk på. Ja, jag har fisk! Oj. Just det. Det är Ullared, ja. Har du inte ens släppa ner, då? Nej, jag vet. Tobbe, nu ligger du pyr till. Det är bra beten på Ullared här nu. De smäller ju direkt, liksom. Oj. Vad är det som låter? Ja, det är linan som... Linan är typ skavd alltså. Men det måste vara en ring som är skadad, hör ja, inte ljudet. Ja, det är något som inte är bra här. Oj, vad skrapar alltså.
Vet inte om det kommer hålla här. Fan! Är den större då? Jag känner, alltså det är ju såhär svamp. Det är ju det. Kom igen nu! Ullared, kämpa! Och jag har den! Stor jävel! Den är, jag bara släppte lite botten och så bara känner jag vilken tyngd det är. Oh! Här du! August, du är körd! Jag säger bara det. Men du har ett minispö. Det känns ju typ en abborre stor på den liksom. Oh! Nu drar den! Nu drar den! Inte mycket att sätta emot. Sätta emot mig med den här lilla spöet. Jag hoppas att ja, den här kan faktiskt vara en ny ledarfisk om inte August har fått på en ännu större. Nu kommer den! Oh! Det är en torsk! Jag kan ta den här. Kom igen nu. Var lång. Den här torsken. Vad kan den vara? Är den lång eller kort? Jag tror knappt den håller alltså. Måttet. Den är nog inte över 82 cm. Man blir ju svettig på det här. Kan du tro du är på en pimpeltävling, Tobbe, eller någonting? Nu är jag inte mothugg ens längre på fiskar under 80. De använder jag som betesfisk framöver. Som sagt, det här är så jävla litet då. Och vad heter det? Toppigt spö, så den följer, det är inte jätteföljsam när jag får på en stor. Jag har också en rätt skaplig här. Har August en till? Ja, Tobbe, jag har också en här. Alltså, det smäller ju på grejerna alltså. Jiggarna kan man ju ändå säga är bra alltså här, men man ska upp med dem också. Är du min kamera här? Tror det kan vara en ny ledarfisk alltså. Jävlar, Tobbe! Den är inte, jo, det är en ny ledarfisk! Jäklar! Vilken monster! Jäklar! Ullaredsspön! Det bästa nu är att det här lilla spöet är jättebra att sätta i den här lilla spöhållan. Stora spön var lite vägen, men det här passar perfekt i det. Titta vilket monster! Det här är helt klart en ny ledarfisk. Det här måste vi bara se hur lång den är. Det kan nog vara typ 90 fisk. Ja, det där var ju inte bra alls alltså. Jag fick ju också den här, men den är tyvärr inte så lång alltså. Den här jiggen var faktiskt inte helt fel. Den här tror jag är helt klart det bästa köpet som jag gjorde av alla saker, alla typ fyra saker jag köpte på Ullared. Ja, det här är ju inte ledarfisken, det ser vi ju att den här är betydligt mindre än Tobbes. Men ja, de är ju här nere så det finns ju fler, så jag har ju fortfarande chansen. Det här blir intressant, August. Ja, hur lång är den? Har du där? Ja. 93. En 93a, det är en fin gädda om det hade varit gädda, men nu är det torsk. Och då är den också fin. Enda skillnad med torskar är att man vet att det går mycket större torskar än 93 cm här. En 93 cm gädda är ändå helt okej, men här är långt ifrån toppfisken i havet. Nej, men jag känner det på mig nu. Det kommer smälla på en stor till för mig här. Och jag har alltid mina händer, så jag kör vi bara här. Kom igen nu. Oj. Det är bara boink! Boink! Tar det typ några sekunder innan den ens kommer ner och så upp igen och så vet man inte om det är upp. Men det är så det är. Sen bara suger det till i spöet och då sjunker det lite och då märker man att man börjar veva. Och då kanske fisken är på. En röst då? Jävlar! Stor! Ja, den är kvar! Nej! Är den kvar? Jag vet inte. Ja, den är kvar. Helvete! Nej! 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 Den lilla jäklen bit av skatten. Så nu har jag typ inget bete kvar att köra med. Fan också. Jag ska köra fler beten och inte flätlina. Åh. Den är ju inte någon ledartorsk kan jag inte säga. Så, med den. Det var för smalt här som vi trodde. Eller som Erin trodde. Det, åh. Och August har en stor! Nej! Ja visst. Jag har en direkt här nu på. Men du är stor! Ja, men den är hyfsad. Känns som. Kanske, alltså det är så svårt att veta. Det är tungt där. Men det är så svårt för det. Jag vevar in och så är det lika mycket gummiband när jag sträcker upp igen. Det är ju tungt också. Lite för liten och lite för busig för att vara en ledarfisk. Tyvärr. Den räcker inte. Helt enkelt. Jag ger upp nu. Spöet höll, linan höll halvdant och rullen höll, men mina jiggar är slut. Jag tänker inte fiska när jiggen ser ut så här. Jag har varit upp det fyra gånger och varenda gång har den blivit avdragen av den här och trasslat ihop sig. Så nej, det här får vara färdigt för mig. Får hoppas att August inte får någonting mer, för det är inte jättemycket tid kvar nu faktiskt.
Den här kanske är bättre. Ja, den här är då bättre. Jag kan ha fått på en bättre här nu på mitt Ullaredsspö här. Nej, August. På med spärren då, på med spärren. Ja, jag måste ha riktigt spärr här nu. Spärrskaft tänkte jag säga. Oj. Jag åt lite här. Nej, den släppte. Det där var en riktigt fin fisk alltså. Åh, jag behövde verkligen den. Tobbe har ju gett upp nu alltså, det är... Nej, det där var en bättre fisk. Kände det alltså. Jag kan ju inte sätta mothuggen bra. Det är bara så. Ja, jag ger upp också nu faktiskt. Jag känner att jag har stått här nu aslänge med detta spö. Och det höll i alla fall. Så mina grejer höll in i slutet. Men Tobbe tog en större fisk. Så är det. Men Edvin där borta, han har inte mycket att komma med kan jag säga. Nej, det händer inte mycket i rullen som inte ens finns. Jag bara spö. Så jag har inte mycket att komma med. August har helt rätt där. Jag hade otur eller gjort bort mig, jag vet inte. Men betorna funkar ändå förvånansvärt bra måste jag säga. När man åker så här långt upp i Nordnorge och fiskar på stora djup efter stora fiskar med mycket salt i vattnet, så är det faktiskt så att man behöver ha riktiga saker. Det här, alltså de här rullarna, mina har inte gått sönder än, men jag lovar, skulle vi fortsätta fiska så skulle den snart gå sönder också. Men vi var faktiskt på GKs Ullared och köpte lite saker och fiskade gädda med dem, och det fungerar ändå okej. Men havsfiskesaker från Ullared, det här spöet, nej, det var inte mycket hurra för. Om ni vill ha lika grym fiske som vi hade, då kan ni boka er resa med Catch Fiskeresor. De erbjuder hela paketresor med vad som är nytt att man även kan ta sig dit med flygplan. Klicka in på länken i beskrivningen så hittar ni mer information. August släppte ju ner såklart igen för han kunde inte bärga sig och fick på en ännu en torsk. Så ja, lite ändå över förväntan att vi ändå fick så mycket stora fiskar på de här sakerna. Det måste jag ändå säga. Och skriv i kommentarerna vilken typ av så här butik eller sida ska vi testa nästa gång. Och så kan ni ju prenumerera och gilla det här klippet. Så om ni vill att jag ska dra upp den här fisken som jag har på nu. Hej då! Hej då!